Värda. Alla är lika mycket värda. Värda. Alla är lika mycket värda. Vilken bra sång jag kommer på. Hank, jag måste berätta något riktigt kul. Jaha. Ikväll kommer min lilla syster på besök. Ja, men kommer din syster? Men då får ni nog jättekul ihop. Hej, Miss Anna. Åh, hej, Sally. Ja, du kanske vill komma in i min bank och sätta in lite pengar eller kanske ta ett lån eller någonting. Va? Ska du komma in lite? Nej, nej. Va? Ikväll kommer min lilla syster på besök. Ja, jaha, trevligt. Men är det inte hon som är så rik och snäll? Va? Jo, men det bästa är att hon hittar alltid på så kul saker. Det är så trevligt ihop. Ja, men jag skulle tycka att det var väldigt kul om hon ville komma och sätta in lite pengar på min bank. Det skulle jag tycka var väldigt kul. Ja, det vet jag inte. Men jag måste hem och göra i ordning nu, för hon kommer snart. Mm, ja, okej. Okay. Ja, hej då. Jag tror jag vet hur jag ska få Sallys lilla syster att öppna ett konto i min bank. Ikväll bjuder jag alla nya kunder på kaffe. Men bara de nya kunderna. De gamla får inte komma och snylta. Sådär, ja. Då var det klart. Alla nya kunder bjuds på kaffe ikväll. Hoppas det kommer många rika nya kunder. Nej, men god dag, tant. Är ni på besök i stan? Ja, det stämmer. Unge, stilige man. Men jag hittar inte så bra här. Ja, men jag kanske kan ta och visa runt tant här i stan. Ja, det vore trevligt, ja. Ja. Det är en trevlig stad här, Gospel City, förstår du. Mm. Ja, här inne så bor stadens borgmästare, förstår du. En trevlig herre, mycket duktig och ja, han har ordning och reda på saker och ting. Mm. Ja, här har vi stadens salon, förstår du. Och ja, här kan man gå in om man är lite törstig eller suger på kaffe och bulle och lite sådär trevligt, ja. Mm. Ser man på. Ja, och här har vi ett stall, förstår du. Ja, du har ju ingen häst här nu, men skulle behöva en kanske, så ja, det går att hyra och sådär, ja. Ja, här är en mycket trevlig plats, stadens teater. Här brukar de spela mycket roliga föreställningar och sådär, mycket, mycket bra. Ja, kanske blir något när du är här, vi får se. Ja, visst. Mm. Ja, här vid stadens bank, där kan man sätta in pengar eller låna pengar om man behöver. Ja, ser man på. Jo då. Ja, då har vi nästan gått runt i staden. Ja, här har vi vårat lite trevliga kontor, förstår du. Ja. Här håller jag första sheriffen Gospel Sam till, förstår du. Ja, det är andra sheriff här i staden. Ja, men vad var det du sa att du hette, sa du? Hank. Åh, det var ett fint namn. Hank, det ska jag inte glömma. Ja, men hej, Gospelsan. Här har vi en ny besökare i staden. Ja, men välkommen. Hoppas ni ska trivas i staden. God dag. Jo, du, jag trivs redan riktigt bra tack vare Punk här. Punk. Ja, förlåt. Jag tänkte gå bort här till banken och titta lite. Hej då, lilla Hank-panken! Här skulle man kunna skoja till det lite till. Vad vill du? Är det öppet? Nej, det är stängt. Förlåt, vad sa du? Jag hör så dåligt. Det är stängt. Jaha, jag undrar bara om det är öppet. Nej, det är stängt. Öppet? Det står ju att det är öppet. Ni hade ju alldeles rätt. Nej, det är bara för de nya, fina kunderna. De fina stunderna? Nej, de fina kunderna. Man får kaffe. Det är bara för de nya fina kunderna. Du är ingen fin kund. Vadå? Hund? Jag ser ingen hund. Nej. Kund! Jag blir galen! Försvinn! Åh, lilla syster, vad rolig det ser ut. Jag kände knappt igen dig. Hej, Sally. Vad kul att se dig. Jag busade lite grann bara.
Så det är Sallys syster. Så trevligt. Välkommen in i min bank. Välkommen. Sally, jag hoppas du förstår vilken människa det där är. Hon bara bryr sig om rika personer hela tiden. Hon ser inte värdet i både fattiga och rika. Vilken dum syster. Jag hoppas att du inte är hennes kund och hennes hund heller. Kom så går vi. Fin stund och fin hund. Ja, Sallys lilla syster, hon är verkligen rolig. Samtidigt som hon har något mycket viktigt att lära. Att alla är lika mycket värda. Ja, det är precis som den sången som jag har gjort idag. Lyssna här. Jaha. Värda, alla är lika mycket värda. Värda, alla är lika mycket värda. För om man är sist eller om man är först, råkar vara minst eller den som är störst, så är alla lika mycket värda. Oj, vilken bra sång.